vet inte riktigt vart jag ska ställa er i den här videon. För att det blir nämligen en room tour. Det fick jag en förfrågan av när jag tror det var den första förfrågan jag fick när jag började med YouTube. Men det har inte blivit än, för jag hade ju planerat jättemycket. Men jag ska försöka sluta med planeringen. Jag ska planera in ett tag till. Sen blir det inte mycket planering, utan det blir mer vad vill jag filma idag? Eller typ att jag skriver ner alla förslagen jag får och sen kollar igenom dem och gör och väljer en bara. Något sånt vill jag försöka göra istället. Men gud vad min röst lät konstigt, känner jag. Där hade jag rösten. Okej. Så vart ska jag ställa er? Jag vill ju typ ha det i mitten, men det blir jätteskumt. Kanske här. På mitt piano som ni ska få se sen. Ja, den första delen vi kanske börjar. Nej, så där. Första delen här vid rummet är min säng. Som just nu är obäddad, men jag brukar faktiskt bädda den, okej? Okay? Just idag var den bara obäddad. Jag brukar stressa morgnar, okej? Okay? För att varje gång jag blir väckt, det brukar vara mamma som väcker mig. För att är det så här ett alarm så liksom snosar jag oftast så länge jag kan. Eller bara ta telefon och grejer med den i en timme och sen bara, oj, jättestressigt. Men som sagt, varje gång väcker mig, jag bara, fem minuter till. Och jag degar, hon bara, du måste till skolan. Och jag bara, nej. Ja, så att det blir ofta stressigt och jag hinner inte. Men när jag hinner så brukar jag faktiskt göra det. Jag kunde ju bäddat innan jag började filma. Men då orkar jag inte. Förresten, ser ni vad jag har på mig? Jag har sytt om en kjol. En vanlig såhär love-kjol. Och gjort den mer kawaii. Och för er som inte vet så har jag stilen kawaii chic. Alltså att jag har kawaii, väldigt sött och gulligt. Men även chic. Så att, ja, jag gjorde den till kawaii. Jag är så nöjd! Men ja, det här är så backt. Här är liksom, här har jag min sovmask. Ni ser mig inte. Oj, här har jag min sovmask. Jag har alltid den när jag sover. Kan inte sova annars. Alltså det spelar ingen roll liksom. Där kan jag inte sova. För jag har ju min ljuskrona där också. Så att det blir ganska ljust här. Men även om det är kolsvart, alltså jag måste ha min sovmask. Jag somnar inte annars. Sen så har jag det här också fint. Och så har jag, gud, min pyjamas ligger här. Kanske om man inte vill synas. Så har jag massa gosedjur. Som jag inte kan sova utan. Alltså jag älskar gosedjur så mycket. Mm. Och om ni tycker, alltså jag ska visa er mina gosedjur här. Om ni tycker att det här ser mycket ut så har ni inte sett allt. Alltså jag har... Ni kommer få se fler i den här videon. Men vi vrider på kameran. Och då kommer vi till... Kan jag sätta mig här och att ni ser mig bra? Ni ser mig inte jättebra, men... Gud, nu känner jag mig så här... Okej, det här är i alla fall mitt... sminkbord. Här har jag allt mitt smink. Lite hårsnodd och sånt där. Och så här på sidan har jag nagellack och hårprodukter. Och även lite parfymer. Och så på sidan utav det syns inte i kameran. Men där har jag också lite hudvård. Och så här uppe har jag i blomkrukor faktiskt. Massa håraccessoarer. Så ja. Och det bästa med att ha det så här liksom med stora speglar också, lampor och städer, att man ser så bra när man sminkar och så. Och även här under så har jag en... Här ser ni mitt piano, om ni undrar vad det är. Så har jag min sminklåda. Eller ja, en låda med jättemycket smink. Här har jag också lite håraccessoarer. Det här liksom som sminkbord och nattygsbord. Jag har 4 minuter kvar att filma på det här miniskortet. Därför blir jag lite stressad. Förlåt för det. Sen... Här under sminkbordet brukar mina Harley Quinn-skor stå. Men just nu står bara mina nya. Alltså, om ni följer mig på Instagram har ni sett dem. Jag har inte hunnit lagt ut det på bloggen än. De här skorna. Alltså, ah, ja. Jag älskar dem. Om ni har sett serien Violetta så vet ni att hon har liknande såna här. Och de är så snygga. Jag har beställt ett till par skor också. De ser inte ut så här. Men när de kommer ni få se dem också. De är
7 cm klack, jättebra. Och ja, kommentera om ni vill veta vart jag har köpt dem. För jag vet inte om ni vill det. Sen så har jag också då, kan jag visa nu då, mitt piano. Och det här är då, eller ja, det är ett keyboard. För jag vann ett stipendium. Då jag vann 5000 kronor och musikstipendium. Och då vann jag 5000. Och då köpte jag en fiol, piano, eller ja, keyboard och mikrofon för det. En rosa fiol dessutom. Alltså rosa. Ni, jag var med i tidningen så ni kan ha sett mig där. Har ni gjort det så vet ni mer om mig. Vi går vidare. Woo! Det är inte lika ljust här, men... Gud, det är så konstigt. Vad vi ser här är... Det är en gosedjurshög. Alltså det är en hög med gosedjur. Och om ni tänker... Oj, vad mycket. Det där är inte alla. Ni ska få se sista stället också. Det är inte mitt rum, men ni ska få se det. Jag har bara 2 minuter kvar att filma, men jag tror att jag ska hinna. Om jag skyndar mig lite. För jag vrider bara sådär, så har vi här min soffa. Och ja, kan flytta mig lite. Här sitter jag när jag ska kolla på YouTube och när jag redigerar och sånt. Och här då har jag mitt fönster. Här är en frostkudde som har gått sönder, som jag fixar sitt själv. Och här också har jag ett databord. Jag har min dator och sånt. Och om vi vrider lite till här så har jag min gran. Här är min gran och så min signerade Dolly Stella Fish. Och så ni ser den inte kanske. Vider ditåt då. Så ska vi se nu hur bra ni ser. Åh oh, gud. Ja, men här är mitt... Gud, det är bättre om jag lyfter upp det. Här är mitt skrivbord som jag mer har som avdunstningsplats. Och så här är min tv och så min kattkalender. Och så går vi vidare här till... Jag har gett lite tid att filma. Men här är min bokhylla. Och sen här så har jag bara min dörr när vi gått runt liksom. Men ni ska få se resten där jag har mina gosedjur också. Vänta bara. Där var min dörr som knakade. Oj. Men här är resten av mina gosedjur. Alltså ända upp. Alltså nerifrån där till golvet, upp till taket. Så mycket. Ja. Kommentera om du också gillar gosedjur och har jättemånga. Men ja, det där var faktiskt allt för den här videon. Så jag säger bara, var dig själv, var unik, var en diva. Ta hand om dina divor. Whew.